jag tagit mig in i världens minsta land som faktiskt ligger inne i Rom, nämligen Vatikanstaten. Och här bakom mig är en känd byggnad som jag ska ta mig in i om en stund. Och på balkongen där i mitten kan man ibland se påven titta ut och kanske hålla ett tal. Det här är ju världens minsta land. Det är ungefär en halv kvadratkilometer stort och det bor lite drygt 800 invånare här.